En väg i Sverige. En väg för människor att färdas på. En väg som för somliga leder bort, för andra leder den hem. En vanlig svensk väg. Flygvapnets väg. Drygt en kilometer lång och rak. Den kan ligga var som helst i landet. En väg, vår bas för tankning och laddning. Visst var det kämpigt. Min första landning på den här reservvägbasen. Det är synd bara att vi inte kan öva det i simulator. En simulator, den är programmerad så att den kan uppföra sig precis som ett Viggenflygplan. Simulatorn, det är själva grunden när man ska lära sig att flyga Viggen. Och den är ett viktigt komplement också i den flygtaktiska utbildningen av förare i krigsflygplan. Den är också viktig för träning av nödsituationer. Parinflygning bana 3-0. Identifierad 10 km öster Enånger. Ställ in Q4 997, klart 2000, kurs 150. 997 2000 150, ordern 02. Kontrollen, ordern 02, generatorfel fortsätter inflyg. Holen 02, kontrollen är uppfattat. Ditt läge 5 km öster Korsholmen. Vi avbryter övningen. Några av Viggens egenskaper är att den kan starta och landa på kort sträcka och att den kan hålla hög fart på låg höjd. Och så har den stor räckvidd och möjligheter till vapeninsats mot alla typer av mål. Någon anmärkning? Nej, allting okej. Viggen är en del av vårt försvar. Med uppgift att inge respekt hos omvärlden, antingen det är en attack eller jaktvig. Det här är mitt jobb. Jag tror faktiskt det betyder något. Här är Viggen i spaningsversion. Spaningsviggen kan med hjälp av radar och kameror avspana stora områden på kort tid, också i mörker och dåligt väder. Människorna ska känna sig trygga. Tidig förvarning är ett måste. We'll be right back.
ut. Ja, du bara snackar alltså, precis som farsan. Ja, vi måste ju ha till svar i alla fall. Ja, men du, det är en annan värld nu. Ja, men tänk bara, vi har inte en chans alltså. Tänk bara på alla kärnvapen. Nästa skjutlag fram! Luften går ur när luckan över inkopplingsventilen öppnas. Tankluftsystemet håller ett konstant övertryck i tankarna. Detta underlättar transporten av bränslet och dessutom förhindras att bränslet kokar vid hög flyghöjd. Lägga ner jobb på att lära sig serva Viggen. Inte det är meningslöst. Vad har jag inte kunnat göra med dessa 9 månader för framtiden? Kan vi ta rast nu? Okej, vi tar en paus. All utbildning har ett mål, en mening. Och det gäller värnpliktsutbildningen också. Men det svåra med den här utbildningen är att klargöra helheten, totalförsvaret, hur allt hänger ihop. Att få honom att se sig själv som en del i en krigsorganisation. Att han har en krigsuppgift. Ett antal värnpliktiga som för några månader sedan bara inte hade varit i närheten ens av ett flygplan. Och nu så kan de tillsammans med en tekniker göra Viggen flygklar, fulltankad och laddad med raketer och bomber och robotar. Det är tankat, laddat och klart. Ja, det är bra grabbar. Jag har gått rutin på det här nu. Det har knappt gått 10 minuter. Ja, det är kompetens hos folket på marken och lagandan som ger resultatet. Arbetsmiljöer och flygplan har förändrats på några år. Vi har ju i stort sett samma tillsynsperioder. Men tänk vad arbetsinsatser och tekniskt kunnande har ökat. Ja, 37an är verkligen ett tekniskt avancerat flygplan. Hur gjorde de förr? Flög efter järnvägen, det har man ju hört. Och idag flyger man på symboler och siffror. Det finns en dator i Viggen, bland all annan avancerad elektronik och automatik. Och allt måste skötas noga. Den tekniska utbildningsnivån är hög och stimulerande. Vad är det? Ja, det är rätt. Då kan du göra en radarfix. Ja, det blir ju bra. Då kan du gå över i läge 10 med FK-väljaren. Varje flygning ska ge maximalt i utbyte, och det gäller också under fred. Men
Flygvapnet är inte bara flygplan, fast det är de som syns och hörs. Och det är inte bara robotar och raketer heller. Det är radar också och stridsledningscentraler. Och det är att upptäcka och att varna. Och det är insatser för civilförsvar. Och det handlar om snabba insatser i alla delar av landet. Här, byt bild. Ja, okänd flygplan öster Gotska Sanden. Den ser ut att gå mot Gotland. Ja, roten Olle 27 klar högsta. Det är uppfattat. Hur är det med stridsledningen? Förarna är briefade. Ja, vi har en rot i högsta. Ja. Avsikt. Roten Olle 27 mot Yngve 0, norr Gotland. Ja, jag fattar. Roten Olle 27 starta nordost. I pressade situationer så hänger mycket på materielens funktion och på omdöme och initiativ och på en väl fungerande ledning. Att identifiera och avvisa främmande flygplan som kommer in i vårt luftrum utan tillstånd, det är en av våra viktiga uppgifter, både i fred och vid skärpt beredskap, för att upprätthålla landets neutralitet. Vänster till 0-3-0. Klockan ett uppfattat, avbryt, återvänd basen. Olle 27. Det här är en del av vårt lands säkerhetspolitik. Flygvapnets alla olika system bidrar till den. Tillsammans med hela försvarspolitiken och utrikespolitiken och handelspolitiken och den ekonomiska politiken. Allt är delar av landets säkerhetspolitik. Roten Olle 27, landningsklar. Thank you.
En svensk väg för människor att färdas på, för flygplan att landa på.